M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine, Wolfie make me howl at the moon. And you're a final fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Grym hållare du har gjort, Jennifer. Det var en ära att använda min talang för att fira Evenes prestation. Sjukt att Claude satte 200 poäng på en match! Han var 11 lågor som värsta kung fu från en annan dimension! Försiktigt, eldhjärna! Den där matchbollen är oersättlig. Jag tar hand om den. Ge hit den! Jag är starkast! Hörrni, det är min boll! Jag paxar den! Hörrni, pojkar! Vad? Bollen! Åh nej! Den ramlar ner i den gamla brunnen! Vi får väl gå ner och hämta den. Där är den! Borta för alltid! Det finns ett sätt. Ur vägen! Men ni ska visa er hur man gör! Vi måste beräkna avståndet ner dit och... Nu smälter vi långt! Vi behöver en laser! Vi kan väl spetsa den? Det är ju sjukt! Ja. Man löser inte alltid problem genom att visa sin styrka. Jag var den enda tjejen i en familj med 7 bröder. Allting var en tävling. En dag bad min far och som hjälp med att tillfångata ett ondskefullt djur som plågade vår stad. Alla mina bröder jagade besten. De försökte tvinga ut den med våld och aggression. Men de återvände endast med brutna ben. Det kloka är att inte tvinga sig in, men att hitta ett sätt att tvinga ut besten. Nu förstår jag vad du... Nej, förresten. Låt mig visa er. Genialiskt! Vattnet för med sig bollen upp till oss. Förstår ni? Våld och aggression är inte alltid lösningen. Det var inte bara bollen som följde med vattnet. Spring! Men ibland är våld nyttigt. Jag tror att jag ska ta hand om den här. Ja, det är nog bra. Okej.